Kolonialism. Begreppet kolonialism är svårt att definiera. Som en följd av att begreppet är svårt att definiera har flera olika definitioner och tolkningar av begreppet kolonialism gjorts. En definition är att man har kontroll över ett land eller en befolkning och använder denna makt och kontroll som underlag för sin politik. Under slutet av 1800-talet hade man en kapplöpning mellan de europeiska stormakterna om att skaffa ny mark och kontroll över fler områden och befolkningar. När vi når starten för första världskriget och 1914 så är stora delar av Afrika kolonier åt europeiska stormakter. Kina undviker att bli en koloni men landet förlorar mycket av sin självständighet. Befolkningen i de områden som blev kolonier fick lida i samband med att stormakterna från Europa tog kontrollen över dem. Delar av befolkningen förslavades och man tog deras resurser och kulturskatter. Andra delar av befolkningen mördades i samband med att länder i bland annat Afrika blev kolonier åt europeiska stormakter. Många av de kulturskatter som togs i beslag av europeiska stormakter finns idag på museer i Europa. Bland annat finns det en relativt stor samling kulturskatter från den här tiden på Etnografiska museet i Stockholm. Fundera på, vore det rimligt om de länder vars kulturskatter nu står på europeiska museer fick tillbaka dem?